Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi prata om smink som jag har köpt eller fått hemskickat. Jag vill göra en liten disclaimer att ungefär hälften i den här videon har någon skickat hem till mig. Och hälften, ja det är nog inte riktigt hälften förresten som någon har skickat hem till mig. Men en del är hemskickat till mig. Och om jag glömmer bort att säga exakt vilka de grejerna är i den här videon, så är jag alltid duktig på att nämna det i kommande video där jag liksom testar de här produkterna. Så jag hoppas det är ok med er, men jag brukar liksom bli lite caught up with it. Jag har en himlans massa grejer, nu ska vi se. Jag har så här mycket saker framför mig, jag har lite på bordet, jag har lite extra påsar. Jag vet aldrig var jag ska sätta den här, jag tror jag sätter den i knät. Men jag tänker att vi kör igång och som sagt jag har lite extra påsar här och allting. Det ska bli så himla roligt. I de här videorna så är tanken att ni ska kunna önska lite content, ni ska kunna säga det här vill vi se snabbt, det här kan vänta etc. Så allting som ni tycker och tänker, lämna jättegärna kommentar. Det gör ingenting om ni kommenterar den 5, 8, 12, 62 gånger. Jag vet inte vad jag ska sätta den här riktigt. Jag måste börja planera det här lite bättre alltså. Men jag har ju så himla lite plats att leka med här. Vi kör igång. Det första som jag har köpt och som jag har testat ett tag, det är en rakhyvel från Estrid. Och för er som inte vet vad det är, så är det ett svenskt företag som gör veganska och cruelty free då givetvis rakhyvlar. Det är väldigt väldigt svårt att hitta icke djurtestade rakhyvlar kan jag säga. Så den här har jag testat ett litet tag och jag är lite sugen på att göra en recension. Just för att de flesta recensioner på Estrid är ofta sponsrade. De har gjort väldigt mycket sponsrade grejer och jag har beställt den här helt själv utan någon rabattkod och ingenting. Så om ni skulle vilja se en recension på Estrids rak grejer så säg jättegärna till, för då gör jag jättegärna det. Jag har haft en kanske en månad nu eller så. Jag vet inte om jag ska sätta den här lilla jäveln utan att jag ska riva ner halva mitt hem här. Där kanske. Sedan så hade det här egentligen redan kommit när jag gjorde förra haulen, men jag glömde helt bort att visa dem. Jag fick ett jättestort pressutskick ifrån Vass PR som sköter då Soap and Glories. Det här är alltså Soap and Glories, det här, hela serien heter Call of Fruity. Och det här är body lotion, det är handkräm, det är duschgel, det är body butter, scrub, när jag kladdade jag tog den från duschen, och en dry oil, en sån här som man får skaka. Det här är på riktigt min absoluta favoritdoft någonsin på kroppsvård. Jag älskar Body Shops grejer alltså dödligt mycket. Och ja, de har så mycket härliga dofter, men alltså jag kan inte beskriva doften på de här grejerna. Alltså det är som en väldigt söt fruktig doft som är helt fantastisk och jag kunde bara inte nämna det. För att alltså jag har typ inte använt någonting annat sen jag sen jag började använda de här liksom. Skrubben är helt fantastisk. Den är jättedryg och jätteskrubbig. Jag har redan hunnit använda kanske en tredjedel eller så. Älskar den här och jag var tvungen att bara nämna den, för det är en helt fantastisk serie. Och om ni någonsin kan dofta på de här, så gör det, för de är helt magiska. De är inte speciellt dyra, Soap & Glory är inte så dyrt. Jag tror att det säljs på apoteket Hjärtat. Alla grejer är givetvis alltid länkade nere i beskrivningen om det är någonting som ni vill kika in mer på. Igår faktiskt när jag kom hem från jobbet så hade det kommit ett litet paket ifrån Kiss. Och Kiss har, jag tror jag tar själva stora paketet först. Kiss har släppt någonting som heter Falscara. Och det står alltså The New Way to Lash. Och det här är alltså som små, alltså det är inte en full striplash som jag brukar använda, utan det är som små sektioner. Där tanken är då att man tar en bond, det är typ som en mascara genomskinlig, sätter fast dem under fransarna, sätter man dem här då, och sen använder man ett seal som en annan typ av mascara. Och jag fick också givetvis borttagningen till den och en extra frans. Och det här ser ju jätte konstigt ut tycker jag. Men tanken är helt enkelt att man ska applicera då, jag ska se om ni ser, bond, frans och sen, ja just det, välja fransen, bond 1, seal 2 och så med applikatorn då. Ja, väldigt oklart, jättetaggad. Vill ni att jag gör en video med det, eller vill ni ha en Instagram bara eller en live, eller låt mig gärna veta vad ni känner om den. Jag är i alla fall taggad. Jag har också äntligen beställt ifrån P. Louise igen. Och jag beställde, P. Louise gör ju mina ögonskuggsbaser som jag använder. Och de hade ett erbjudande där om man beställde,
om man beställde 3 ögonskuggsbaser så fick man en bas gratis och en gratis pensel ifrån dem. Så jag beställde 6 stycken baser, så jag beställde 2 kit. Jag har redan öppnat en, nummer 02 som jag har saknat. Och sen har min kompis Elina fått den för att hon har hjälpt mig med mitt nya fina blåa hår. Ni kanske inte ser det så mycket, men jag är blå här under nu. Och det har hon hjälpt mig med, så då fick hon en. Jag har i alla fall, jag köpte en nummer 03, en nummer 01 och 4 stycken nummer 02 som är min färgtyp, eller vad man ska säga. Och sedan då så fick man på köpet, nu ska vi se här, en pensel, och då fick jag ju 2 då givetvis. Så här ser den ut, den ser fantastisk ut. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den här. Jag behåller nog bara en till mig själv, tror jag, för jag behöver inte 2, men jag fick 2 i alla fall. Så det ska bli jättekul att testa lite P. Louise pensel. Så det beställde jag. Behövde verkligen, har använt nummer 01 som har varit alldeles för ljus på min ögonskuggsbas superlänge, och det har varit jätte irriterande. Igår också så kom ett paket som jag beställt ifrån Path McGrath. För er som inte vet vem det är, så är det en väldigt väldigt stor makeupartist som har gjort sitt eget sminkmärke. Och jag har velat ha ögonskuggor från dem för alltid, eller från henne eller från deras märke. Men de är så dyra, så vi snackar typ 1000 spänn. Och då hade de här minipaletterna. Det här är alltså Eye Ecstasy Subversive Eyeshadow Palette. Det här är den ena lilla. Och den andra lilla då, de här brukar kosta typ 350 kronor styck, eller mer kanske på Sephora i Sverige. Men jag köpte båda för 315. Så jag är astaggad. Den här andra heter Eye Ecstasy Sublime. Så de här kommer jag definitivt göra någon typ av test med, för att jag har länge velat testa lite Path McGrath. Det är ju sånt där riktigt lyxmärke liksom. Så jättetaggad, det kom också igår. Jag har också beställt den här ifrån Eleven.se. Jag tycker att Eleven verkligen har steppat upp. Det är ju en sån här svensk svinbra sida, tycker jag. De är auktoriserade återförsäljare, de har bra kundtjänst, de har fint allting. Och de har Ofra Cosmetics. Och det var någon när jag liveade här och var lite kanonfull för några helger sedan, som visade den här eller pratade om den här, och jag blev helt besatt. Och beställde den där och då. Och ni kollar bara, kolla den här lila drömmen. Jag hade tänkt att använda den här idag faktiskt, men jag ville så gärna göra någonting blått, bara för att mitt hår är färdigt då. Men alltså den här är så himla fin. Kostade inte alls mycket, 200 någonting tror jag. Och jag är mycket mycket taggad på att använda den. Vill ni se den i en Instagram video eller testa nytt smink kanske? Svin nice i alla fall. Sedan så har jag jättemycket bodyshop grejer för er som inte vet det, så är det ungefär när jag spelade in det här 5 veckor sedan jag började jobba på bodyshop igen. Jag är så glad att vara tillbaka. De har släppt en del nyheter, och jag har pratat om dem på min story och sådär, att det har kommit nyheter. Det här är inte direkt nytt, men jag har köpt skrubben, yoghurten och duschtvålen i den här Zesty Lemon som är sommarkollektionen. Och den doftar helt magiskt. Jag ska försöka beskriva den åt er. Jag vet inte varför jag ska dofta, för jag doftar på den hela dagarna på jobbet, men det är en väldigt väldigt syrlig citron. Den är inte alls söt, den är väldigt väldigt citrusig, lite stickig liksom. Alltså jag kan inte beskriva den här, absolut älskar. Så det köpte jag de 3 grejerna som finns i den serien. Sedan har de släppt lite innan jag började jobba de här nya Berry Bath Blends. Och det här är helt enkelt återfuktande badskum. Och vi har ju inget badkar, vi har ju ett väldigt liten lägenhet. Men de här går också att använda som återfuktande typ efter duschgelen, som jag har gjort då. De doftar helt fantastiskt. Och sen så åker vi faktiskt ibland till saker som folk som har badkar. Så de här är supernice. Jag köpte då berry och pear. Det finns 4, det finns banan och mango också. Nej, det finns 5. Banan, mango, berry, pear och... Finns det 4? Varför får jag för mig att det finns 5? Spelar ingen roll, jag har köpt dem i alla fall. Och de har jag redan använt. Sedan i dagarna, alltså som sagt återigen när jag spelar in den här, så har de släppt 5 stycken nya hair och body mist. Och jag har ju givetvis hårdat hem 3 stycken. Det här är apricot och agave, som är väldigt väldigt söt, fantastiskt god. Sedan är det coconut och yuzu, som jag trodde att, vad fan, här kommer jag inte alls tycka om. Men den är helt fantastisk. Den här kommer jag nog, jag tror jag ska köra den här idag. Nu ska vi se. Alltså det, för att vara en coconut så doftar den inte alls mycket coconut, utan det är den här, jag vet inte, det är en väldigt väldigt fräsch, pigg doft. Älskar den här.
Och sedan har de också släppt, eller de har ju fem då, men sen köpte jag också pomegranate och red berries. Det är en jättesöt variant. Och det gillar jag, den är söt, bärig söt. Till skillnad mot agave och apricoten då, som är mer tung och söt. Om ni förstår skillnaden. Vi fortsätter på Body Shop, de har också släppt penslar. De har släppt 10 nya penslar och jag har köpt hem 3. Den här har jag stort hopp på. Jag har inte plockat upp dem än, jag tänker göra det. Frågan är om jag kanske, jag ska visa er dem, men frågan är om jag kanske ska ha kartongerna kvar ifall jag ska göra dem i någon testavideo. Men där är i alla fall highlighterpenseln som jag tror kommer bli kanon. Jag har testat den på jobbet lite. Svinfin, det var den första. Sedan köpte jag blending brushen. Nu ska vi se här. De är så fina, det är bambu, trä. Och de är etiskt framtagna och massa sådär. Jag har inte lärt mig hela packet än om de här, men de är svinfina i alla fall. Återvunna allting, jättetrevligt. Blending brush, ser fram emot att använda den. Sedan så köpte jag den sista ögonbrynspenseln då. Den har jag tagit upp tydligen, men jag skulle nog visa någon. Det är alltså en sån här. Och sen en liten, väldigt, väldigt smal pensel. Det här tror jag kan bli en vinnare väldigt mycket nu i tider där vi gillar bushy brows liksom. Så de tre penslarna köpte jag, det finns som sagt 10 sammanlagt. Men det var de som jag kände att jag skulle ha mest nytta av, eller vad man säger. Det sista ifrån Body Shop är deras nya Vitamin E Skin Cooling Gel Mist. Det är en återfuktande mist som är, jag har inte använt min egen här hemma utan bara den på jobbet. Men ni ser kanske det att det är gel här i, så den är inte helt flytande liksom i den här. Och den kommer ut som en jätteåterfuktande, nästan lite klibbig mist. Och jag har älskat den här över smink för att få verkligen det här glowet. Och den har varit jättepoppis på jobbet, så att jag tror att det kommer bli en staple på Vitamin E-serien. Den är superhärlig, jag gillar verkligen Vitamin E-serien också. Sedan beställde jag för ganska många månader sedan. För det första har jag använt en del av de här produkterna lite, men de tog väldigt, väldigt lång tid att komma. Jag tror att det är i alla fall 3 månader sedan. Jag har också en affiliate code med Jess Style som jag kommer lämna här nere. Men jag har beställt ifrån Jess Style. Och Jess Style är en K-beauty sida typ. Jag har beställt 2 stycken solkrämer som jag inte har hunnit öppna än, för jag har väldigt mycket solkräm öppet ju. Det här är, eller solskydd, man säger inte solkräm längre kanske. Det här är från COSRX, jag kan inte säga det. Det här är deras Aloe Soothing Sun Cream. Och den har då SPF 50. Superpoppis, men har inte öppnat ändå. Kommer inte heller öppna riktigt än. Sedan köpte jag också den här som alla på hela hudvårdsinternet pratar om. Det här är Centella Green Level Safe Sun SPF 50+++++. Och den här är tydligen, jag tror att märket är Purito. Jag är lite osäker, jag är inte så insatt i de här koreanska märkena. Men den är jag också jättetaggad på, det var därför jag beställde 2. Men som sagt, man får vänta lite tills jag är färdig med några. Från Jessstyle så beställde jag också den här. Det här var lite sista minuten inlägg, men jag har sett en sån här på TikTok och kunde inte låta bli. Här i är det som en liten maskin, eller som en skål. Och sen ska man lägga då rengöring här. Och sen så ska man göra så här för att skumma upp rengöringar och sånt innan det kommer på ansiktet. Och tydligen i Korea så tror man tydligen, jag vet inte alls om det är sant, jag har ingen aning, att det ska göra att sulfaterna som är i produkter i gelskum och sånt inte ska torka ut huden lika mycket om det redan är ett skum när det kommer på huden. Jag vet inte om jag tror på det, jag är inte insatt, men jag läste det och tyckte bara att det var så himla intressant. Så jag ska testa den i alla fall. Jag tyckte det var roligt mest. Den kostade inte alls många kronor. Så den köpte jag i checkouten. Nu ska vi se här var jag ska lägga allting. Sedan har jag använt de här 2 produkterna, de här 3 produkterna till ifrån Jessstyle. Varför känns det som att jag glömt någonting som jag beställde därifrån? Som är någon annanstans då. Men det första är Low pH Good Morning Gel Cleanser, också från det här COSRX, alltså det är COSRX, man säger inte alls som jag gjorde det. Men det är i alla fall en gel moisturizer som har lågt pH-värde då, som inte ska strippa huden. Och många sa att den är lite bättre för en oljig hud typ. Men jag har älskat den här, jag har använt den här nu i typ 2 veckor och jag tycker den är skitbra. Så jag är jättetaggad, också väldigt billig. Så den här tycker jag jättemycket om, men jag får återkomma med hudrecensionerna. Sedan köpte jag en ny Laneige Lip Sleeping Mask. Jag har originalet sen tidigare. Det här är Apple Lime. Jättenice. Jag älskar de här läppmaskarna. Och luktar fantastiskt.
superkul. Så det köpte jag en ny doft. Sedan, anledningen till att jag beställde från Yesstyle från början var för att nu har jag fått nog. Jag vill testa den här. Det här är Time Revolution Night Repair Serum. Eller det, de kallar det ampull, men det är samma sak. Ifrån Misha. Och den här, jag hittade den här på nätet kanske, det är säkert 5 år sedan. Mitt absoluta favoritserum of all time när det kommer till fuktserum är Advanced Night Repair ifrån Estée Lauder. En så här stor flaska, där 50 ml, kostar, är det 1000, 1200 kanske? Oklart, sjukt mycket pengar ifrån det. Och alla på hela nätet säger att det här är exakt samma sak. Och den finns inte då att köpa så enkelt här. Jag har inte hittat den på någon svensk sida. Det betyder inte att den inte finns på en svensk sida, men jag har inte hittat den på en svensk sida. Så jag beställer den då från Yesstyle. Och det är helt sjukt. Det är exakt samma serum. Alltså, jag har testat säkert nu 2 veckor. Jag köpte till och med en 30 ml av Advanced Night Repair. Den borde jag lagt här i, jag har ju köpt den. Men i alla fall, för att verkligen testa, för att jag inte köpt den på ett tag. Det är exakt samma serum. Alltså, exakt samma. Jag kan inte förstå att jag har lagt så många tusen lappar på Advanced Night Serum och sen så, eller Repair, och så är den här exakt likadan. Så om ni gillar Advanced Night Repair ifrån Estée Lauder, då borde ni testa den här. För att det är sick. Sjukt, verkligen. Sinnessjukt. Sedan, den videon har ni redan sett, så gjorde jag en video på UVS Place. Det här är The Warrior 3 och The Tribe samt foundation, contour stick eller foundation stick, concealer, puder och highlighter. Jag behöver inte prata så jättemycket om UVS Place haulet eller de här grejerna, tänker jag, för att jag har gjort en full recension på dem redan, eller testar video på de här redan, så det finns på kanalen. Jag ska försöka komma ihåg att länka dem. Men den finns på kanalen, det är bara sök på UVS Place. Det är bara några videor sen. Eller som sagt, jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men ni förstår, det är inte alls länge sen. Kul video, måste jag säga. Sedan så beställde jag Smashbox hade erbjudande på Kicks hemsida att om man handlade över 500 kronor, tror jag det var, så fick man den här på köpet. Det här är Smashbox LA Cover Shot Eye Palette. Och jag har inte ens öppnat den här än, för jag har inte hunnit det. Det här är alltså deras, en av deras senaste paletter. Svinfin. Jag vet att det är många som älskar den här, bland annat Josefin, som jag har gjort en collab med nyligen, Chilliman. Och den här är bara så, det ska bli så kul att testa den här. Och då köpte jag lite från Smashbox. Smashbox är ett av mina absoluta favoritmärken, har varit länge, men jag har inte testat så mycket från dem på senaste. Men jag köpte bland annat en ny primerizer. Det här är min absolut favoritprimer. Om jag bara får välja en enda liten primer i hela världen, så är det den här. Och jag köpte en ny sån. Sedan köpte jag, och då, det var ju när jag skulle få den här då. Sedan köpte jag i ministorlekar. Jag köper alltid ministorlekar om jag kan. Det här är deras Vitamin Glow nya primer, som tydligen ska vara jättebra. Den köpte jag. Sedan köpte jag också deras setting spray. Jag behöver verkligen inte ett nytt setting spray, men jag valde den just för att alla sett den här är så bra. Och det fanns en sån här liten flaska då som är 30 ml bara, vilket jag älskar. Jag tror att det var det jag köpte från Smashbox, som jag inte missminner mig. Nu ska vi lägga bort dem bara. Så då fick jag då paletten på köpet, och det var ju perfekt, för jag behövde precis en ny primerizer, så det var ju utmärkt. I den beställningen så beställde jag 2 andra saker, för att Kix hade köpt 2 ifrån massa märken, typ NYX, Maybelline, bla bla vad det nu var. Då köpte jag 2 stycken grejer ifrån NYX, och då fick jag 25% på de här. Det här är NYX Bare With Me Tinted Skin Veil. Jag valde den i Vanilla Nude. Och sedan Total Control Drop Foundation i 06. Jag tror att den här heter Vanilla, tror jag. Ja, 06 i alla fall. Och den här är till en komma video. Jag har ju nyligen gjort en full recensionsvideo på alla Luminous Foundation och alla Max Foundation. Och nu tänkte jag göra på alla NYX Foundations. De andra äger jag redan, det var de här 2 jag saknade. Så jag tänkte att jag passade på, så jag hoppas att ni är taggade på den videon. Om ni är det, får ni jättegärna lämna en kommentar här nere, så kanske jag skyndar på den lite. Men det kommer så småningom, det kan ta några veckor, det kan ta någon månad, men det kommer i alla fall. I planen, beroende på hur taggade ni är. Nu la jag den på golvet. Sedan fick jag ett hemskick ifrån Buxom med deras nya Extrovert palette och deras tyvärr sönder bronzer. Det här är deras
Staycation Vibes i Backyard Bronze. Sedan fick jag också en Plumping Lip Polish och deras nya Extrovert Mascara. De mascara tabbade jag mig lite på och jag testade lippklumpen, men jag tyckte det är lite svårt för mig med mina läppar. Men det finns en video på den när jag testade, det är min senaste testa nytt smink. Jag lovar att länka den här uppe kanske, eller där nere, eller på båda ställena. Men super super kul med nyheten från Boxum. Det har ju blivit ett av mina, kan man säga, favoritmärken flera gånger i den här videon. Nej, men det har verkligen blivit ett märke som jag tycker är jätteroligt att testa. Jag fick också ett pressutskick ifrån IS Clinical. Jag blev också inbjuden på typ en virtuellt märke. Det här är deras Cleansing Complex och deras Recovery Balm. Och jag har redan testat Recovery Balmet typ på mina ögonlock och så, där mina eksem är. Så bra, jag ser fram emot att recensera de här åt er. Cleansing Complexet ska ju tydligen vara något av det bästa som finns, alltså, på hela marknaden. Så det ska bli jättekul att testa det mer, men det kom bara häromdagen så jag har inte hunnit göra det. Makeup Store har släppt lite nyheter och de tänkte jag också att vi dundrar igenom lite grann, för att jag har pratat om dem också i den där testa nytt smink, nästan allting. Jag pratade om allting, men ja. Först och främst så har de äntligen fått tillbaka Mixing Liquid i deras sortiment. Den ser numera ut så här. Jag köpte den för att jag ville ha i den nya förpackningen, men jag har redan en Mixing Liquid. Det är alltså en produkt som man kan göra eyeliners av. Man kan göra alla produkter i hela världen vattenfasta, man kan fästa grejer, pärlor, rubbet. Och det här är då deras nya förpackning. Sedan så kompletterade de med det genom att sälja någonting som är typ vad jag tror som Spirit Gum, för er som vet vad det är. Det är en SFX-grej. Det här är alltså glue for face and body som man kan applicera pärlor och sånt där med. Och jag köpte det också då, väldigt väldigt billiga. Jättekul att de äntligen har kommit tillbaka med Mixing Liquiden. Jag jobbade ju på Makeup Store mellan oktober och slutet av april, och då var Mixing Liquiden alltid slut. Men nu har de alltså kommit äntligen tillbaka i de nya förpackningarna. Så mycket nice. Sedan pratade jag om hur mycket jag älskade den här i min testa nytt sminkvideo. Det här är deras nya Duo Rouge. De har också släppt ett nytt glitter. Det här är färgen Cool for Cats. Och Liquid Lipstick har de släppt. Sedan har de släppt ytterligare en formula på Rouge. Och den här har jag inte testat, den är fortfarande inplastad, men jag valde för en apricot. Och det här är ett väldigt mycket mindre rouge än originalet och ska tydligen vara en annan typ av formula. Carolina och de som jobbar, mina gamla kollegor då inne i stan, de sa att den här var lite mer pigmenterad än old school rougen. Så jag ser fram emot att testa det också, men det har jag ju då inte kommit till. Vad ska vi lägga allt det här där? Nu ska vi se. Jag beställde lite, just det, jag har beställt en helt ny Unseen Protection, nej Unseen Sunscreen ifrån Supergoop. Finns ju äntligen på Cult Beauty, det här tycker jag är en av marknadens absolut bästa solskydd. Och jag har äntligen beställt en ny, som jag har redan hunnit använda några dagar. Solskydd vet ni, det är viktigt. Jag beställde ifrån NYX och alla de här grejerna kommer, nej jag beställde ifrån Lyko. Och alla de här grejerna kommer på kanalen så småningom, men jag köpte Essence Luminous Bronzing Powder och Matte Bronzing Powder i deras nya förpackningar. Men jag insåg att jag har fått fel. Det här är Deeper Skin bronsen och jag behöver ju Fair, men det här ser ut, jag vet inte varför det här heter Deep, men det ser ut som en väldigt fin contour, så jag kommer nog behålla den ändå. Men de har jag köpt och de har jag pratat om tusen gånger. Om ni söker på kanalen på Essence så vet ni att det här är några av marknadens bästa bronzers. Och jag ville ha dem i den nya förpackningen. Jag beställde också en palett från Barry M. Jag tänkte att jag skulle göra ett fullt ansikte med Barry M, men jag behövde komma upp i frakten och det. Så jag beställde den här nu på en gång, så ska jag gå igenom det där med Barry M. Svintaggad. Jag beställde också lite grejer från Catrice som jag tror att ni kommer få se i en full face Catrice om ni vill det. Det här är deras mineral bronzer, loose powder glow illusion. Jag beställde en HD Active Performance Freezing Spray, ett blush, en lip oil som ser magisk ut, samt en ny concealer som inte jag testat ifrån dem tidigare. Och vill ni ha en Catrice video så får ni jättegärna det. Det är bara att hojta till, men jag pratar inte om dem så mycket ifall att ni vill se det. Det blir kaka på kaka. Sen har jag köpt H&M's nya flytande foundation. Jag har redan spelat in en video, men jag har inte hunnit redigera den. Den kommer säkerligen efter den här videon. Men det kommer alltså en recension på H&M's nya foundation. Det är deras Perfecting Hydrating Foundation.
Och sist men absolut inte minst så fick jag en liten present av min kompis Amanda när hon var här. Det här är Anastasia Beverly Hills Liquid Eyeliner. Och jag har redan testat den i den testa nytt sminkvideon som jag pratade om innan med Makeup Store och Boxen och det. Så ni kan kika där vad jag tyckte. Och that's it. Det blev ganska mycket ändå, men jag ville dra igenom det här så att ni får se. Jag tycker alltid att jag har inte så mycket den här månaden och så rasslar det till och det kommer en hel drös. Om det är någonting som ni vill se, lova mig att ni lämnar en kommentar här nere på vad det kan vara. Och sen så har inte jag så mycket mer att säga. Jag ska spruta på mig lite till av den här body misten för att dufta så gött. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Lämna kommentarer så blir jag jätteglad. Prenumerera om du inte redan gör det. Det hjälper mig otroligt mycket. Och sen syns vi igen i min nästa video.